Hej och välkomna till Spinning Wheels julkalender. Här ska vi börja med lucka 1 och se vad som döljer sig. Det är bara jag, Thomas. Ja, vi börjar hårt. Vi går ut hårt på lucka 1. Kawasaki Bimota nummer 1, KB1. Det här är ett projekt som jag håller på med jättelänge, så jag kör racing med. Jag har faktiskt provkört den någon gång, så har alltid motorn försvunnit in i reserv. Men nu har jag ännu en gång nästan fått ihop den och skulle ha kört den i år, men det blev inte av. Nybyggd motor, Kawasaki 1200 kubik, kanske 130 hästkrafter. Riktigt frän, jag har kört den för ett par år sedan. Jättefin att åka med. Liten, passande för svenska banor. Kawasaki Bimotan kom ungefär 77 och anses väl av många vara kanske den bästa Bimotan någonsin liksom. Det är en riktig dröm, har ju för många människor. Hur som helst, jag ska förr eller senare tävla med den här. Den skulle antagligen gå att få färdig på en dag liksom. Vad har vi då här? Motor, de brukar vara röda ofta, så svart ram är lite tråkigt, ser man inte så väl. Ny plast, tank, där fanns det ful, inte lackad. Och här under så har vi Öhlins, faktiskt riktigt gammal Öhlins, en av de första som gjordes. Keihin 34. Ja, man kan ha saker Mark 2 motor. Jag skulle tro att det här är den starkaste motorn jag har byggt någonsin faktiskt. Hur som helst, den här ska bli, den, om man har en sån här cykel och man ställer upp i Fogatanera, om man inte vinner, då beror det inte på cykeln, då beror det på den som kör. Så det är ju slut. Men lucka nummer 1, Kawasaki KB1. Och ju, ses imorgon.